Du är så fin och gullig. Du är så fin och gullig. Ja. Så. Säg. Så fin. Bra, vad du är fin och gullig. Ja, så. Vad säger du då? Duktig pojke. Ja. Ja. Ska du kramas? Ja, då vad fin. Ska du ha en kram? Bra, så. Så fina pojkar.